Klockan 21.15 ikväll är det här ditt liv i TV1. Nisse! Hur är det med dig? Fel på båsen här. Du får sparken! Får du det? Ja. Det var jävligt skickligt, du måste jag säga. Ja, så gjorde du det. Det som pågår här inne, det är en presskonferens med Ernst-Hugo Järegård i anledning av en tv-serie om skånska mord som ni så småningom ska få se i era apparater. Det är en obemannade kameror i studion som utan att lysa eller ge ljud ifrån sig tar de här bilderna. Själv står jag här utanför tv-studion tillsammans med en publik som snart ska välja in. Och glad påsk på er allesammans förresten. Det är ju påskafton när ni ser det här, men det är en bannning detta. Ni förstår säkert att det är nästan omöjligt en svensk påskafton att få folk att säga nej till umgänge med både familj, släkt och vänner för att ställa upp ett direktsänt tv-program. Det är därför tisdagen ikväll i påskveckan, tisdagen den 17 april, och klockan är ett par minuter i fyra, 11:45 på eftermiddagen. Och den här presskonferensen har pågått ungefär en timme, knappt timme med Ernst-Hugo Järegård. Vi kan titta in igen, tror jag, och se hur de har det där inne. Presskonferensen äger rum i Malmös enda riktigt stora tv-studio. Där Här är ditt liv, dekoren, som ni kanske ser i bakgrunden, står uppställd de 6 veckor som serien pågår. Men så här mitt i veckan, med plast över möbler och rekvisita och utan teknisk personal och all den teknik som behövs på plast. Ernst-Hugo ska alltså spela en huvudroll i den här blivande serien. Det ska också Halvar Björk göra, som finns här någonstans, och liksom Ernst-Hugos hustru Karin Nordström. Båda är med här inne bland pressfolket. Och vi ser också de två regissörerna, Jan Hemmel och Richard Hubert. Författaren Max Lundgren ska också vara, jag tror han sitter längst till höger här i bild. Här ska nu strax ske en kidnappning alltså. De enda som vet någonting om vad som ska ske av de som är i studion, det är tv-chefen Ingvar Bengtsson och de två regissörerna, Hubert och Hemmel. Alla andra är ovetande. Skådespelarna, fotograferna och journalisterna, publiken som står här bakom och väntar, de vet inte heller vad som ska hända och de vet inte vem det är. Och det vet inte ni heller, för jag har inte sagt det, men ni kanske kan ana er till det av vad jag hittills har avslöjat. Huvudpersonen själv anar inte någonting. Vi tror oss bestämt veta det. Jag träffade honom precis innan han skulle in på konferensen. Det ska vi visa så småningom hur det gick till. Han tror att jag är på väg till Stockholm med en film där han själv är med förresten. Låt oss lyssna på presskonferensen ett litet ögonblick till vi kopplar in bilden där. Vår plan är följande. Prick, ja, jag tror om någon minut, när presskonferensen har pågått en timme, så kommer publiken, teknikerna och orkestern att välja in i studion. Jag ska också välja in själv. Och då får vi se hur det hela kommer att utvecklas. Detta är i varje fall för mig lika spännande varje gång. Mer sammantagna satsningar som ekonomiskt är lönsamma. Och när det gäller den här Jane Horning, som verkligen är, precis som Åshöjning, ett väldigt stort projekt, så får vi ju då nästan hälften finansierat här. Ja.
Ja, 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 ja. Varsågod, varsågod och sitt här. Är det ingen som kan hjälpa till att ta av plasten här? Tack så mycket. Så. Du vill ju bli överraskad. Ja, det blir det inte. Ja, det blir jag faktiskt. Nu ska jag först och främst fråga dig om du behöver gå ut och kissa. Ja, då får du göra det med samma. Kan du följa med, Karin? Ja, då får någon följa med en stug ut och kissa och sen rymmer vi undan alla fotografer. Varsågod och sitt var ni vill, men inte här. Och så tar vi upp all publik på läktarna. Och så kissa Ernst Hugo. Och så kör vi en lång härlig signatur under tiden med Tollappans orkester med Jan Höglund, Peter Fältskog, Jan Tollappan Eriksson. Hej! En person som Ernst Hugo som har varit med i praktiskt taget varenda tv-serie jag har gjort, tror jag. Du kommer ihåg det. Av format i varje fall. Måste ändå ana att vi ska komma någon gång, eller hur? Ja, det är klart att jag har anat, för det sist du och jag träffade så sa du att du är en sån person som passar, och eftersom vi har så pass mycket privata relationer så tänkte jag väl att du kunde ju få en del gratis. Ja. Ungefär. Blev du besviken när vi inte kom sista kvällen på Nine? Den avslutades, var det inte samma kväll? Eller var det kvällen innan? Vi började. Det var samma kväll. Det var samma kväll, ja. Ja, besviken vill jag inte säga, men jag tänkte det var egendomligt för att det här var ett enastående tillfälle. Det hade passat bra, ja. Men vi hade fått veta att du tyckte det och därför struntade vi i det den kvällen. Jag förstod det nästan. Du visste, nu är det så här va, att du visste att Britt och jag har gjort 4 författarporträtt på amerikanska författare, därför att du är med i ett av dem. Ja. Och därför så hade vi fingerat här ute med hjälp av en taxi för att jag skulle åka med de 4 rullarna just idag upp till Stockholm. Jag tror vi kan se hur det ser ut. Jag skulle säga det, att det är hemskt bra det här Styron-programmet, därför att vi har fått den här sekvensen, själva valet va, ur filmen, när hon gör valet. Du vet när han kommer fram, den här nazistläkaren på perrongen. Vad kul att se dig. Jag såg dig igår förresten. Ja. Det är hemskt roligt. Det är hemskt roligt. Underbart. Sköt väl om det. Ja, tack. Kommer du från Stockholm nu? Precis. Ja. Jag ska dit. Hej då. Hej. Det var definitivt det som knäckte mig, jag tänkte, till Stockholm. Ja. Det var fasen, tänkte jag, så nu är det resa jag. Mm. 1928, ljuva årgång. Äntligen fick bankdirektör Järegård i Ystad en son, ett sladdbarn, men en son som skulle bli en jäkel till man. Man kan väl diskutera det. Ja, enligt bankdirektören så skulle han bli en man med mycket muskler, mycket pengar, mycket inflytande, stort socialt anseende, åtminstone major. Men utvecklade sig pojken vi nu såg i bilden, en liten tunn gosse med kerubansikte och lockigt hår. Avvikande i skola, avvikande i hemmet,
Ingen vidare på fotbollsplanen. Krönande första delen av sitt liv genom att bli Malaj på LV4. Precis, men de första bokstäverna stämde MA. Hur så? Major Malaj. Major Malaj, ja. du tog bara fel. Och livsdröm, frågade pappa dig ibland. Skådespelare, sa du. Skådespelare, skrek väl Ernst, eller hur? Ja, det var i varje fall en sån där stor skandal i en småstad att bli skådespelare på den tiden. Ja. Så jag vet att när jag får upp till, vi gick gemensamt i skolan, läser jag. Så när jag får upp till Osby så vågar jag inte formulera tankarna, inte så det hördes, för någon. Utan jag gick in på de där SJs toaletter och stod och grät när jag vinkade ju till mor och far. Och så sa jag på engelska, I want to be an actor. Jag tycker det är en ganska gripande bild när man inte vågar ens i sitt hem säga, för nu är skådespelare så accepterat av alla. Ja, ja. Eller hur? Det var en löskefolk nästan. Ja, det var det. I din pappas ögon. Absolut. Ja. Trots att han hade en skådespelarbegåvning själv. Mm. Så var det ju socialt. Jag vet att han hade besök av, senare jag tog privatlektioner i Stockholm, vet du, så hos skådespelare, så får någon av de här skådespelarna på turné till Ystad. Så som hade varit min lärare alltså. Så gick han in på min fars bank och bara fått lån. Och då frågade jag, vad har du för borgens namn? Ja, vi hade inga. Ja, då går det ju inte så fort. Men så fick han veckan efter ett postförskott på 60 kronor. Det var karbonpapper från den där skådespelaren i rent straff. När man berättar om skådespelare ska man ju säga namnen också, men det vågar jag inte göra. Okej. Okay. Jag kan inte riktigt komma över att vi verkligen lyckades överraska dig och lura dig. Va? Ja, det var lite förbryllande. Ja, du, vad tänkte du när allt folket välde in? Det blev så trångt så jag kom inte fram själv alltså. Och Tollis fastnade någonstans och musiken inte kom igång. Nej, vad trodde du? Trodde du att det skulle bli? Nej, jag utgick för jag såg Tony sitta i salongen och du utanför till Stockholm. Jag och jag var i Stockholm. Nej, okay. Det var bra, ja, det var roligt. Tror du inte att din pappa ens idag, efter att om han fått leva, hade fått se dig i din kanske allra största succé någonsin, jag tänker på Nine på Oscars, kommer här, skulle ha sagt något berömmande om dig? Vi låter frågan vila och så ser vi på Nine. Jag kan minnas San Sebastian allt för tydligt och för väl. Jag minns klockors klang, jag hör hur de klämtar i dess kapell. Och i min själ, när Sankt Sebastians klockor slår så blir det djupa spår. Och är man mycket ung när man hör dem, blir klangen kvar i 100 år. Men musiken från dess bing-bong var musiken från min sång. När vi kan mässa vart timslag hördes slå. För oss som var vid Sankt Sebastian, ej stora än, ej längre små. Men varför gick du till henne? För att få veta hur hon var. Var då vid Sankt Sebastian i vårt klassrum lärdes vi att jävlar gömt sig bak alla vrårna. Man hann aldrig se när de sprang förbi. Och släde Sankt Sebastians nunnor hur man tar i tur. Med faktum det finns två sorters kvinnor. Ja, ska vi ge Nine en applåd där tycker jag. Och en studie. Jag vet från tidigt umgänge med dig som artist, som lysande dramatisk artist, att du alltid gått och haft till exempel Frank Sinatra som jätteidol och Gilbert Bécaud. Var detta en dröm som gick i uppfyllelse? Det var en absolut dröm. För att jag är här från Skåne och du vet ju att Skåne är besatta i musikteater och har alltid varit det. Mm. Och jag visste ju att det hörs här, jag kan ju inte sjunga något särskilt, det är inget konst med det. Men det var en absolut dröm att få göra en musical innan jag gav upp, så att säga. Mm. Och jag lyckades genomföra den och jag är fruktansvärt glad för det. Och som kommentar till det hela så kan jag säga att trots att man inte har någon röst, det har jag ju inte, så kan man lära sig allting. Och ifall jag kan vidarebefordra någonting,
Bestäm er och ni kan genomföra vad ni bestämmer er för. Det beror bara på er själv. Jag talar av egen erfarenhet. Förlåt så... min lilla predikan här. Nej, men det... Du har sagt att det är ett av dina 8 budord att det är viktigare att sätta upp ett mål. Än att nå ett mål. Än att nå det. Ja. Tycker du att du nådde det här? Det tycker man ju aldrig, vet du, efter man har gjort en grej. Så man är ju aldrig nöjd. Var det, var det svårt det här att ägna sig åt musik? Så det sägs ju nästan inte ett talat ord. Det finns inte ett talat ord i Nine, nästan inte. Nej, nej. Var det jobbigt? Ja, alltså, jag försökte ju härma en sångare, va? Mm-hmm. Man får försöka närma sig på det sättet. Att låta ungefär som en sångare. Men sen är jag ju en improviserande artist. Mm. Men det går ju inte att improvisera så länge orkestern låter. För jag fick ju följa takterna hela tiden. Och det var jättejobbigt. Men var det någon som var speciellt duktig? Det var han som helt enkelt har lärt mig det jag kan av sång. Vem är det? Gert-Ove Andersson. Gert-Ove Andersson. Jag vet inte vad du har fått roll om att sitta här. Vi har inte ens sett innan. Det är ju så att vi har varit väldigt hemlighetsfulla i huset. Jag har inte fått träffa en del av de medverkande för vi har inte fått gå i vissa korridorer. Jo, Gert-Ove, ett fantastiskt fall för han började som dragspelare som pojke här nere i Skåne och har utvecklat sig till dirigent på operan. Ja. Bara det är värt en applåd till dig. Berätta lite grann om det här förarbetet. Var det jobbigt även för dig? Det är klart att det var jobbigt och jag tvekade faktiskt. Det kan du veta. Ja, du vet det kanske. Jag tvekade i 3 veckor om detta. För att, om det skulle gå? Om det skulle gå verkligen, uh-huh. Förstår du. Därför att hur bra aktör man än är så är det ju ett helt nytt moment i dramatiken. Att kunna sjunga fram ordet så att säga. Ja. Och jag funderar länge på, ska jag åta mig det och hur ska jag gå tillväga? Mm. Det måste alltså finnas någon slags pedagogik i det hela, va? Och i alla fall, jag bestämde mig för det får väl bära eller brista. Och jag hörde precis vad du sa om detta, att om man bara bestämmer sig, om man bara arbetar, så kan man det mesta. Blir du inte trött på att stå och sjunga? För det förarbetet bestod väl i sång? Han var tvungen att sjunga hela tiden? Ja, vi sjöng varje dag. Klarade din röst det? Jag menar, ja, jag har tydligen fått järnstämband, förstår du. Och det är naturligtvis en del av hemligheten. Ja. Att de orkade för det där att spela varje kväll. Det är, jag skulle väl tro att det sliter mest på en sångare, så man måste vara av lite amatörläggning för att klara det. Docent Lars Preber är sedan 20 år din halsläkare. Han kunde inte komma, men han säger det här att du har ohyggligt kraftiga stämband, de starkaste han har sett. Ja. Och därmed en fantastisk stämma och en helt underbar röst. Och för att vara ren amatör sjunger han fullständigt enormt bra. Han har en oerhörd förmåga att nyansera sig och så viskar han aldrig, säger Lars Preber. Många tror att de sparar rösten genom att viska, men det gör man inte. Man låser den istället i ett visst läge där man anstränger den. Ja. Nu kanske jag ska tillägga att Lars Preber är en sån där idealläkare, va? Så bara jag går till honom så blir jag frisk. För fort jag sätter mig ner säger han till mig: alltså, du, min kära lille vän, du är så duktig som du. Du ska inte ha några skatter, förstår du? Det är klart man blir frisk utav helvete. De enda sjukdomar du har är alltså psykosomatiska sjukdomar. Och en gång så sa han, Lasse, förlåt mig. Men han sa till mig, sist, du förstår, en sån som, så stor skådespelare som du. Du ska ha, liksom i Ryssland, en egen fil när du är ute och åker. Och jag blir frisk. Jag springer ju från sjukhuset. Det är tur att du inte kör bil då. Du åker bara taxi. Ja. Nine blev en enorm succé över hela världen har den blivit det. En musical som verkligen närmar sig operans karaktär. Liksom Evita till exempel. Maury Yeston är upphovsmannen. Han kunde inte komma, men han, 36 år gammal, finns på tråden här. Finns inte på tråden? Nej. Vad har hänt med tråden? Ingen som svarar. Ingen, har han ingen egen fil? De håller på att leta. Ja, okej. Okay. Han är på baren där nedanför. Okej. Okay. Maury var i alla fall mycket imponerad över det här. Han sa ju, han kanske kommer så småningom, därför ska jag kanske låta honom säga det själv. Men då får han säga det själv på engelska, så säger jag det på svenska. Att han tyckte ju alltså att ni gjorde den här föreställningen bättre än Broadway.
Ja, han sa det. Och det, det sa han. Det vet jag aldrig har sagt om någon musicalföreställning någonstans i världen. Möjligen undantagandes i London. Men var ni medvetna om detta? Och vad ansåg han då var skälet till det? Nu ska jag väl, nu kan jag gripa in här. Hoppas att du tar emot Gert. Gert-Ove, musikteateridéer, de stämmer exakt med mina teateridéer. Mm. Och därför så klaffade det så väldigt väl. Mm. Att vi sökte efter ordets sanning. Mm. Och det därför man, sång kanske vi lät komma med, och Gert-Ove lärde mig, men ordets sanning. Mm. Så jag letar ständigt efter att hitta sanning i orden. Mm. Jag vet inte vad jag ska ge för exempel. I den första sången jag har, den går, jag har lust att vara här, jag har lust att vara där. Och då blir det en, för mig blir det att hitta sanningen, att jag har lust i att vara på Oscarsteatern, jag har lust att vara här, och jag har lust att vara där, det är Ystad. Mm. Så det är de två polerna jag ständigt slåss om i min verksamhet. Jag får fråga Gert-Ove innan du sätter dig upp där. Vad var det som fick dig att säga okej efter de här tre veckorna som du var tveksam under? Jo, det var helt enkelt nyfikenheten på att kan man få en skådespelare att verka lika naturlig när han sjunger som när han talar. Alltså musiken får inte längre vara ett hinder för honom utan han ska kunna framföra sin text på samma fina sätt. Och det är en lång väg han har att gå. För han har hela tiden musiken så att säga antingen mot sig eller med sig och så vidare. Och det var helt enkelt en utmaning. Plus att jag kände Ernst Hugo lite från förr och visste att han verkligen var en människa som arbetar och ville arbeta. Och vi kunde ha förtroende för varandra. Jag har hört flera amerikaner som har sagt, liksom gästen här, att detta var en föreställning som var bättre än den på Broadway. Och det de också sa då, det ska vi lägga in i applåden som ett tack till Gert-Ove, det var att musiken lät så ovanligt jättebra. Telefonsamtalet är klart, vad bra. Maury? Hello? Hello? Hello there! Hello there, this is Maury Yeston in America. I am Lasse Holmqvist and here is Ernst Hugo, I don't know how you call him. Järegard. In Järegard. And Mr. Mr. Anderson, the conductor, please tell us about your impression of the performance in Stockholm. Absolutely, absolutely marvelous. I think that it's extremely exciting to find a great actor who becomes a wonderful singer. And I have come back to America, and I have told so many people about Ernst Hugo, and not only what a wonderful performance it was and how funny it was, but what wonderful singing it was. And I hope when I do my next show, if we do it in Sweden, I hope Ernst Hugo will consider being in that as well. Is that something that could be a good role for Ernst Hugo too? Oh, absolutely, because the story is based on the first five books of the Old Testament. And I think that he would be a wonderful Cain, wonderful character in that story. Ernst Hugo is asking if Cain is with you there. Det är en bra roll för mig. Oh, perhaps there's another word in English for that. I'm sorry, I don't know that. Would you want to ask? I have nothing to say. My regards to you, Maury. Thank you very much. I'm very pleased. My regards to you and congratulations to you, Ernst Hugo, and many, many thanks. Thank you. I'm. Thank you very much, Maury. Go back to your work now and let's hope for a new performance like this one. American success in Sweden with those two gentlemen. Thank you very much. Right, bye-bye. Tack, jag tror. Måste vi se till. Hej, vi ses. Kan vi sjunga någonting? Vi ska inte sjunga någonting nu, utan nu... Vi ser. Hade du velat sjunga nu plötsligt? Nej, jag utgick för jag blir så rädd här. Jag frågar Ernst Hugo, ska vi sjunga någonting nu? Sen ska vi sjunga... Vi brukar vara livrädda för att be folk som är oförberedda och kommer hit att... Vad vill du sjunga? Jag är inte den typen som är livrädd som du vet. Nej, jag vet. Det är en sång. Så här. Borde jag ju vara livrädd för. Det var därför jag frågade i alla fall. Ja, vi kan tänka på saken lite grann. På saken, men jag tänkte fråga dig en annan sak nu. Du rökte tidigare väldigt mycket. Jag slutade röka den 27 juni i fjol när jag skulle börja sjunga. Ja. Och jag började röka den 31 mars. Eller 31 april. Nej, 31 mars. 31 mars. Samma kväll som jag slutade. Då gick, hämtade Karin mig på teatern och jag tände världens största cigarr. Ja. Nu är det så här att du är med i cigarrklubben och vi har cigarrklubben här nere. Och detta är... Hej, hej.
Kommendör Fredrik Tåb. Nu är tjenare, broder. Hej, hej. Hejsan, ser du? Hejsan, vad kul att ses. Hej. Ja, varsågod, ja, varsågod. Nu ska du inte sitta här, utan nu ska du... Vem är Tåb av er? Tåb är här. Det är Fredrik. Tjena. Varsågod och sitt. Ja. Nu tycker jag du ska... Kom du precis nu? Nej, jag satt ihop med de andra. Du satt ihop med de andra. Jag sa någon att jag skulle gå in här. Ja, varsågod. Vem av er vill berätta om cigarrklubben? Det vet du, Fredrik gör det. Fredrik gör det. Hur gammal är den cigarrklubben? Ja, den bildades 1951 ombord på ett pansarskepp på 40-talet, men det... var lite lösligt i början. Det var en gammal sjöser som blev sedermera kommendören Hammargren. Han med vingårdarna i Suave, Verona. Du kan allt det här. Och han hade så många cigarrökande ombord i sitt fartyg. Så han sa, vi bildar en cigarrklubb. Och det gjorde de 1951. Mm. Och då var det bara en del stiftare till att börja med. Men sen så småningom så började en del... Och stiftarna var givetvis sjöofficerare och mariningenjörer, men sen kom det en del utifrån och ville vara med, bland annat radions Dymling. Jaha. Var en av de första utomstående, och jag var också en av de första som inte var med från början. Och sen gick det vidare och vidare, och idag är vi 60-tal, och det är ungefär 50-50 som är sjömilitärer och hälften är civila. Ja, och bland de civila har vi då en malaj är med också. Glädjen att ha två skådespelare, Ernst Hugo och Ingvar Kjellson. Alltså, du har aldrig varit på sjön, väl? Nej, jag hade en liten båt i Ystahamn, men jag blev sjösjuk när vi åkte utanför piren. Och så hade vi Fortuna i Osbysjön. Ja, ja. Fortuna i Osbysjön. Men där var du kanske kapten. Nej, men befälhavaren är att det är kapten Grogg. Ja, ja. Och varför kan man ju dra sina egna... Du röker inte själv? Jo då, ja. Men får man röka här då? Ja visst, får man röka. Ja, men får jag vänta lite? Ja, just det. Ja. Om du vill jag ska prata mer förstås. Hur många cigarrer röker du om dagen? Ja, jag röker väl högst en om dagen. Alltså, det är men jag kan väl säga så här, vi i cigarrklubben, det är inte några som vill befordra rökandet i och för sig. Men vi har några regler. Det ena är att man bör helst inte röka cigarett. Nej, i varje fall inte vid våra sammankomster. Nej, och så röker man inte vid dukade bord. Nej. Man röker kaffe och... cigarrerna tända, står det i vår ritual. Det är kulturens bevarande. Ja, just det. Du sa någonting. Kultur. Vi kallar detta för cigarrkultur, eller med vårt eget uppfunna ord, cigaricitet. Ja, ja, det tycker jag är väldigt fint. Hur kom han in där, denne man? Ja, det var någon granne till honom som bodde på ön, liksom jag, som kom och talade om att Ernst Hugo inte bara rökte cigarr, utan visste vad han rökte. Det är ganska viktigt också. Du är noga med. Man ska inte bara bolma, utan man ska veta med vad man röker. Vad röker du för cigarr? Jag röker Havana-cigarrer. Ja. Och jag, men du tillkommer ju att min far arbetade på tobak, började som springpojke på tobaksfabriken i Ystad. Så vi blev ju uppfödda med cigarrer. Så för mig är bara cigarren inte bara gott, utan det är en trygghetsfaktor. En trygg, det skänker mig. Mina tankar samlas kring en liten pinne. Det är något att hänga i. Ja, men vi behöver inte gå in på sådana snaskiga detaljer. Det är inte sådana här som Churchill rökte. Detta är tyvärr tom för den uppräckna tiden. Men här står Supplier to the Right Honorable Sir Winston Churchill, som var our beloved patron i cigarrklubben. Ja, och fick alltså våra egna cigarrer. Det betyder på svenska, betyder du kan detta få fodralet i alla fall. Tack mitt hjärta. Men du kan få en riktig cigarr här också, Ernst Hugo. Och det var en medlem vi hade som dog, Holger Grattman, en ganska känd man. Han gjorde egna cigarrer åt oss, och det är en väldigt fin cigarr. Den får du röka med andakt. Det lovar jag att röka med andakt. Sen tycker jag att du är inte riktigt rätt klädd. Du har inte cigarrklubbens slips på dig. Det är cigarrklubbens märke. Det är en Neptunigaffel med ovanpå ett tobaksblad. Och detta vi har i märket här också. Okay. Och det bär vi på våra möten. Och sen det där med med cigaricitet, och att det är alltså inte bara detta att röka, utan det är någonting vi samlas om. Det är många som har slutat röka och får vara kvar i alla fall. Alltså. Men bara de som kommer in måste ha betryggande cigaricitet. Ja. Mm. Ja, för jag var med. Nej, det ska jag inte säga så. Därför att jag har ju rökt ett par tusen cigarrer, men jag röker inte längre. Mm, och det går bra det också. Ja, jag visste hur man gjorde. Ja, tack så mycket. Ja. Tack ska du ha. Varsågod och bolma vidare. Ja. Varsågod och bolma vidare. Tack. Du får gärna vara kvar här. Så. Ja, visst. Nej, Ernst Hugo, vi ska gå vidare. Jaså. Därför att vi ska gå runt och hälsa på lite folk och lite sånt som har med det att göra. Du är ju en bokälskare av gigantiska mått.
Och jag vet, och nu kommer snart hela svenska folket att veta, eftersom du är med i den här serien vi har, om amerikanska författare, var du köper dina böcker. Ja, här är Lasse Svensson på biblioteksbokhandeln i Stockholm. Var är han någonstans? Han kommer här. Här är Lasse. Hej, kära Lasse. Vad kärt att se dig. Hej. Ska vi hälsa Lasse välkommen? Kom. Han gjorde, jag ska tala om att Lasse har gjort enorma ansträngningar för att vara här idag. Nu är det ju en del